Då ska vi titta på sidorna här. Sträckan AB. Jag drar en så att den blir röd här och så stryker jag under den så att den ska bli lätt att hitta sen. Så den här sträckan AB är längre än sträckan AC. A till C, det är den där. Då ritar jag den rosa istället. Så, hoppas det går att skilja på färgerna här. Och då är det så här att den längsta sidan är motstående den största vinkeln. Så då är det, jag skriver så här, den största längden på sidan är motstående den största vinkeln. Och eftersom den här vinkeln här har jag tagit reda på är 90 grader, så är den här vinkeln större än den här vinkeln. Den här vinkeln, den är motstående sidan AB. Och den här vinkeln 56 grader, den är motstående sidan AC. Och eftersom den här vinkeln 90 är större än 56, då är sidan AB större än sidan AC. Så AB är längre än sträckan AC. Det här är sant. Så.